Talk-a-like. The super expensive. Jag vet fan om vem Bajkvist det är. Jävla spansk. Ja, nej, det är inte så svårt. Det är bara ja, det här är söka upp. Svårt, liksom. Ja, det är jättelätt. Lite svårt. Vadå? Ja, precis. Men jag kan på ett sätt att det är lätt det jag har. Vad spelar du nu? Alltså, kuben är så äcklig. Vänta, har du kommit hit nu? Nej, men jag kör från det. Jag kom på det är jättekonstiga timings och sen är mirror. Kom till. Superkul. Kör du söker på en halv? Ja. Nej, 23 till 26. Klara? Red World Rebirth at 100%. Nice! Ja, du behövde inte klara något nu. Det tog mig 2000 försök i normal mode. Oh my god. Lol.